Och det blir såklart musik. Det är arméns musikkår, livgardets dragonmusikkår och marinens musikkår som då koncerterar under den här ceremonin. En hel del annan fin musik kommer också spelas. Det är bland annat jubileumsfanfar komponerad av Erik Berndalen ur svenska Hjärtans djup en gång. Ni känner igen ett annat namn på den kungssången. Och sen blir det jubileumsmarsch för Sverige i tiden komponerad av Erik Berndalen igen. Och så hyllningsmarsch till Karl den 16 Gustaf komponerad av Andreas Holmlund. Ja, ni hör, vi har en hel del framför oss. Närvarande Hans Majestät Konungen tillsammans med prins Carl Philip, resten av kungafamiljen kommer att stå på den där helt då nybyggda i gammal stil. Den där balkongen, ni ser den till höger i bild där. Den fanns ju med då som vi vet och hörde på de gamla ritningarna. Men balkong blev det aldrig av den. Och varför inte blev balkong? Ingen som vet. Men nu är det en balkong så nu kan alla stå där i bredd och behöver inte bara kika ut genom det där lilla fönstret som ni ser en våning upp där. Det här är avgående högvakt. Det är då livgardet och idag då som vi hörde till fots. Ibland är det då till häst. Förutvarande i ett Svea livgarde, mörkblå uniformer. Och de som då tar plats avlösande högvakt, livgardet till fots då, förutvarande K1. Om ett par sekunder, jag varnar lite för dem, för det kommer smälla över Stockholm och nejderna omkring, så är det då dags för salut med 21 skott. Ja, ni som befinner i Stockholmsområdet, ni hör säkert de här smällarna, vare sig ni har en tv eller skärm på. Det smäller på ordentligt. Som vi sa, det här är då Stockholms amfibieregemente som avfyrar den här saluten. Högvaktsavlösningen, Roger, ett av de mest besedda turistmålen i Stockholm får vi nog då säga. Så är det alla gånger. Varje gång man passerar Gamla stan och det är vaktavlösning så är ju mängden med framförallt utländska turister som bevittnar det här skådespelet. För det här fascinerar? Det fascinerar definitivt. Och oavsett om man är monarkist eller republikan så tror jag många tycker att det är spännande att det faktiskt finns en kung i det där slottet som vakterna saluterar. De soldater som vi sen kommer se, det är då soldater med högst varierande uppgift. I krigstid så ska förbanden kunna förstärka skyddet av viktiga objekt i Stockholmsområdet. Och de är då utbildade på det som kallas för strid i bebyggelse. Men så har de då också de här hedersuppdragen. Och där i bakgrunden så ser ni en stridsbåt som då, jag kan ana, tillhör amfibieregementet. Och jämte den ser vi faktiskt Dannebrogen som är drottning Margrethes skepp. Den ligger ankrad efter skeppsbron tillsammans med det norska kungaskeppet som heter Norge. Och det är väldigt unikt att de här två kungafamiljerna har sina skepp och de använder dem så mycket som de kan. Här ser vi då alltså Dannebrogen. Otroligt vacker som hon är. Precis, och där bor då den danska kungafamiljen när de är här. Och det är som ett flytande litet slott. Ja. Men de tar inte det här fartyget hit, de flyger in kan jag ana. Ja, kungligheterna från Norge och Danmark flög till Stockholm. Vi tar och lyssnar och så kommer vi återkomma under tiden som vi bevittnar högvaktsavlösningen. We'll be right back.
Hans majestät konungen blev vid sin födsel hertig av Jämtland. Vid hans majestäts dopsgudstjänst den 7 juni 1946 sa dåvarande kung Gustaf den femte till den nya prinsen: måtte hertigen av Jämtland bli till nytta och glädje för sitt svenska folk. Och idag, med 50 år på tronen, kan väl ingen säga något annat. Här kommer nu Jämtlandsvisan i ett arrangemang av Carl Johan Ankarblom. Thank you.
Marinens musikkår kommer nu tillsammans med flaggtrumslagare Karin Svensson och musikdirektör Alexander Hansson att marschera tillbaka till sin utgångsposition till marschen Vår flotta av Ivar Widner. Vi säger tack till Marinens musikkår. Thank you.
vänta på är då den avlösande högvakten som är på väg in. Det är då livskvadron ur livgardet som då avlöser livkompaniet ur då livgardet. Och när vi ändå då pratar om högvakten så är det så att den kan räkna sin historia ända tillbaka till 1500-talet och med kontinuerlig vakt vid Stockholms slott sedan 1523. Och högvakten, det är ju inte bara en fast styrka utan den delas ut av Försvarsmaktens olika förband. Skottvarsbas! Jag har bevakat! Yttre borgården! Sand! Vi vågar till! Högvakt flyga! Skottvarsbas! Skall bevaka! Yttre borgården! Sand! Vi vågar till! Högvakt flyga! Jonten, helt om! Mat!
Kommenderad lystring, ställ! Majestäter, eders kungliga högheter, eders excellenser, kära besökare som idag har kommit till Stockholms slott för att uppmärksamma hans majestät konungens 50 år på tronen. Det är i sanningen en stor och historisk dag då vi gemensamt ges möjlighet att hylla Sveriges konung. Inte enbart för en exceptionellt lång tid som Sveriges kung och statschef, utan också för det förhållningssätt som konungen har tagit redan från starten 1973. Efter trontillträdet inledde Ers Majestät en kontinuerlig utveckling av ämbetet i takt med samhällets förändring, och under de 50 år som har gått har den svenska monarkin utvecklats till en institution i tiden och har därmed på ett tydligt sätt kunnat erbjuda enighet, stolthet och flera gånger också tröst i tider av svårmod, då det svenska folket har drabbats av olika händelser, må det vara tsunamin i Sydostasien, terrorattentatet på Drottninggatan eller i de orostider vi nu lever i, då kriget återigen visar sitt förfärliga ansikte i vår direkta geografiska närhet. Förmågan att kunna möta och fånga känslan i folkdjupet
har hittills kommit att prägla Eders Majestäts 50 år som rikets statschef. Vår konung har alltid visat ett stort intresse för både Sveriges och omvärldens utveckling, men har samtidigt värnat det beständiga. Den svenska naturen med sina många gånger unika flora och fauna har alltid haft Eders Majestäts uppmärksamhet, stora intresse och engagemang. Ett intresse som också bidrar till andras fokus och energi i arbetet med att bevara våra vackra landskap. I det sammanhang vi nu befinner oss här på Yttre Borggården så vill jag också ta tillfället i akt och ge ett tydligt uttryck för hur mycket vi i Försvarsmakten uppskattar Ers Majestäts tydliga engagemang för Sveriges försvar och säkerhet. Under märkesåret 2023 har vi bland annat kunnat fira Sverige 500 år, högvakten vid Stockholms slott 500 år och den svenska armén 500 år. Förra året hade vi också möjligheten att fira den svenska marinens 500-åriga existens. Dessa jubileer vittnar om vår långa historia, både som statsbildning och som monarki, varvid ätten Bernadotte varit den som under längst tid företrätt vårt land, såväl internt i alla delar av riket som externt i hela världen. I orostider som de som just nu präglar vår samtid framstår tydligt vikten av enighet kring vårt fosterlands väl, och där Eders Majestät som rikets statschef symboliserar det vi är och det vi har. Eders Majestät, ärade hedersgäster, kära besökare vid Stockholms slott. Det är glädjande att så många kommit hit idag för att gemensamt fira Hans Majestät Konungens 50 år på Sveriges tron. Och vi ska nu förenas i ett fyrfaldigt leve för Hans Majestät Konungen. Leve han! Det var överkommandanten generallöjtnant Mikael Claesson som vi hörde hålla tal där, och efter det då kungssången såklart.
Vi kommer nu att få höra en rad stycken signerade försvarsmusikens tre musikkårer. Och för att leda de tre musikkårerna vill jag att vi ger en varm applåd och välkomnar försvarsmusikens musikinspektör Leif Karlsson. Det vi såg där precis innan, det var då vaktcheferna då som anmäler sig för hans majestät konungen. En avgående och en ingående. Det ni nyss hörde var jubileumsmarschen för Sverige i tiden av Erik Berndalen. Musikstycket är en gåva till hans majestät konungen från försvarsmusiken för att fira kungens 50 år på tronen.
Det där var Över stock och sten. En hyllningsmarsch till Karl den 16 Gustav av Andreas Holmlund. Efter att ha vunnit en marschtävling så spelades den där marschen publikt för första gången på Hans Majestät Konungens födelsedag den 30 april 2016. Marschens kompositör Andreas Holmlund är anställd på Arméns musikkår där han spelar euphonium. Sist ut under denna konsertdel var konsertmarschen Marcia Carolus Rex. Carolus Rex är latin och betyder kung Karl. Om just denna marsch kändes bekant så kan det bero på att det enligt relativt säkra källor är Hans Majestät Konungens favoritmarsch och spelas varje år på Hans Majestäts födelsedag. Med detta tackar försvarsmusiken, försvarsmusikens musikinspektör Leif Karlsson, Arméns musikkår, Marinens musikkår och Livgardets dragonmusikkår för sig. Tack så mycket. Thank you.
Thank you.
Då har hans majestät konungen lämnat den yttre borggården då tillsammans med prins Carl Philip. Och Roger, under tiden så stod ju resten av kungafamiljen och gäster på den här då nyinrättade balkongen. Ja, men precis. Många gästerna börjar lämna balkongen nu. De svenska kungligheterna som är kvar. Drottningen och prinsessan Madeleine här i bild och kronprinsessan. Prins Daniel som alltså fyller 50 år idag. Firar svärfar kungen. Det har också varit andra hedersgäster på balkongen från de övriga nordiska länderna. Det handlar alltså om det norska kungaparet, den danska drottningen, det danska kronprinsparet och Finlands och Islands presidentpar. Det är alltså en nordisk samling idag för att lyfta fram den nordiska samhörigheten, något som alltid kungen har tyckt var väldigt viktigt. Och det här är den här då balkongen. Det måste vara en betydligt trevligare plats att stå på än det där väldigt trånga fönstret där vi har sett kungligheterna tidigare. Så är det ju alla gånger. Det var väldigt opraktiskt att klämma in hela familjen i det där lilla fönstret. Det har behövts en slottsbalkong länge och den invigdes i våras i samband med kungens födelsedag. Så den används även under nationaldagsfirandet, så den har fått visa upp sig ett par gånger i år. Så är det med det. Vi har fått lyssna till väldigt mycket vacker musik. Det var jubileumsfanfar och det var kungssången, jubileumsmarsch för Sverige i tiden och så hyllningsmarsch till Karl den 16:e Gustav. Och det då var då livskvadron ur livgardet avlöser då livkompaniet ur livgardet. Mörkblå och ljusblå uniform som är av sent 1800-tals modell, paraduniform såklart, dagen till ära. Som ni har sett, det är mycket folk som har tagit sig till slottet runt yttre borggården. Och när alla militärer och musikkårer har marscherat ut härifrån, då kommer man göra en liten omställning här ute på plan. För det blir ju såklart det vi har pratat om tidigare. Sångarhyllning kommer vi att ta del av om en liten stund. Men nu har hans majestät tagit sig upp till balkongen med resten av familjen. Vi kan konstatera också att av kungens barnbarn så är det enbart prinsessan Estelle och prins Oscar som har medverkat i dagens aktiviteter. Vad det beror på, det vet vi inte, men det kan ha att göra med att det är de som formellt tillhör kungahuset, medan de andra barnbarnen enbart tillhör kungafamiljen. Det är lite svårt att skilja på de där två begreppen, men tanken är att de ska inte ha officiella uppdrag i framtiden, och det kanske är något som föräldrarna också, kanske både från prins Carl Philips och prinsessa Madeleines sida, tycker är lite skönt att de inte har med alla sina barn idag. Ja, och då att man har gjort den där distingeringen, det är väl så, då kan de unga barnen när de växer upp välja utbildningar och arbeten på ett helt annat och mycket, mycket friare sätt, visst är det så? Det är precis så det är. Det förväntas inte att de ska företräda kungahuset och uppbära apanage, utan då ska de forma sin egen vardag. Det där var väldigt odramatiskt i Sverige. Det var lite mer dramatiskt i Danmark. Dramatiskt i Danmark. Precis, där man här om året avprinsade så att säga prins Joakim, drottning Margrethes andra sons barn. Det blev väldigt tumultartat dessvärre. Och drottningen blev ledsen för missförståndet som hade skett i familjen. I Sverige så förankrade kungen det där väldigt noga, och det visar ju mycket på hans sätt att modernisera monarkin, att det går kanske inte att ha en så stor kungafamilj som vi har i Sverige, med tanke på vi är inte världens största land liksom. Och många monarkier, inte minst i Storbritannien, pratar man ju om att man ska downsize. Det ska vara några få som ska företräda institutionen.
Så är det, och det där har ju inte bara med vilka som är i tronföljd utan även vilka som då har framtiden rätt till ett appanage eller del av appanaget. Nej, men precis så är det. Och kungaparet har ju fått väldigt många barnbarn. Här ser vi greve Bertil Bernadotte och grevinnan Jill som är och hälsar på. De bor vanligtvis nere på franska rivieran. Mycket god vän med kungen. Han var i sin tur tremening med kungens pappa. Men han dog ju redan 1947, så det är liksom en generation som släpar efter där lite grann. Och hans far Folke Bernadotte var ju ett av de namn kungen bär, Carl Gustaf Folke Hubertus. Det var hans gudfar. Du som vet, kungen och kungafamiljen, hur ofta och hur mycket hinner de faktiskt träffa sina släktingar som alla bor ju faktiskt inte i Sverige utan är lite utspridda? Eller är det vid såna här högtidstillfällen som de sammanstrålar? Det är väl lite så som det är familjer i mångt och mycket, att man ses till familjesammankomster, glädjesorg, begravningar, bröllop och sådär. Och framförallt när familjen är utspridd över stora delar av jorden som det är för den här familjen och deras släkt. Så därför har ju då de här somrarna på Soliden blivit heliga för dem. Därför att där ser de till att umgås varje sommar, alla släktingar. Prinsessan Madeleine och flytt till Sverige. Ja, hon skulle ju flytta här nu i samband med hösten, men det har blivit försenat, så ambitionen är att hon ska komma efter årsskiftet. Det är jag själv som förälder, jag kan tänka mig att om barn flyttar till andra sidan jordklotet så måste det kännas ganska bra både i hjärtat och magen när de flyttar hemåt igen. Jag är övertygad om att både kungen och drottningen är väldigt glada över att få hem familjen. Samla skarorna, så är det. Som ni vet, vi om en liten stund så kommer det att bli sångarhyllning. Men innan dess så ska vi få ett litet